Allihopa, Joel här. Hur mår ni idag? Nu ska jag äta de här, testa de här M&M's. Så passa på och köp de här, för de kommer förbjudas nu från och med på torsdag den 30 juni. Så passa på. Lite choklad i olika färger. Det är choklad, så det är en gul. Blå. Mer röd. En grön. Så det är alla de färgerna som finns. Choklad. Det är nog citron, tror jag. Citron. Men det är choklad inuti. Så är det blå. Grön. Röd och orange. Så det är alla de sex färgerna som finns i den här påsen. Så passa på att köpa den här innan torsdag. För sen kommer de att försvinna från butikerna. Så nu ska de förbjudas att säljas i Sverige. Visst är det tråkigt. Så nu var det så bra allihopa. Nu var det så bra. Hej då!